Karl. Ja, Anders. Hallå, familjen. Nu är jag trött på det här. Alltså. Varenda jul. Jag sa att vi skulle hålla ihop i kolonn. Parkeringstiden är slut. Alltså, Karin, du är inte ett dugg bättre. Nu går jag hem. Nu får ni skylla er själva. Det blir ingen jul. Det kommer ingen tomte. Jag är trött på det här. Hej då. Så, hej. God fortsättning. Snälla. Vi ses nästa år igen. Men det där är ju lagret.